Vänta här nu lite. Nej, kom ett svar! Oh my god. Inte godis. Vad den goda doften är. Vänta. Sådär ja, nu ser jag bättre. Vet du, jag tänkte prata lite om min kanal som jag har nu. Den är väldigt bra, så jag tänker den och kolla. Jag har godis. Kivikodis! Vänta här nu lite. Ja. Jag läser lite av. Kommer på någon bra grej. Den här boken vet ni. Jag hittar man alltid bra saker på. Cool. Men vår server är väldigt bra nu. Väldigt bra av min server i andra server jag delades. Och jag har inte fått några mejl än av er. Men det var mejla på om ni vill komma in. Alltså det var mejla. Ja. Så är det så bra. R-A-P. Bra. Kom. Fan. Lol. Hörni, vänta. Det ska vara en sak. GP lol betyder gapskrattar. Det gör väl det. I alla fall, skriv Micke i chatten om hur man kan skriva typ lol på coola sätt. Skriv det i chatten. Please! Jag har slut på att säga lol i skolan liksom. Lol, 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 lol. GP, lol, GP, lol. Något mycket coolare. Men ni kanske har coolare förslag. Så, då tackar jag och bockar. Vad säger jag? Kan inte vara klart. Åh fan, vad är det så dit nu? Kan inte vara klart än. Orkar inte. Oh, vänta. Jag har fått en ny flickvän. Eller alltså, vi har varit ihop, gjort det, varit ihop. Lite att förhållandet hade varit lite dåligt på sistone. Hoppas du tittar just nu. Hey. Love you. I love you. Inte ni andra. Jag hatar dig. Nej, jag gillar det. Prenumerera på min kanal. Det gillar jag jättemycket. Det var en fin stund då. Mycket klocka. Mycket klockan. Nu kan du se när jag spelar in videon. Det där är 12. Och det där är någonting. Ni får räkna ut själva. Men. Den här är uppe på slöden vet ni. Och så har jag gjort en helikopter. Men fy fan, jag har lagt den. Men hejdå!